Vi har frågat ungdomar på Ekerö vad de vet om Spice, hur de tycker att kommunen ska tackla problemet och vad som kan göras för att minska droganvändandet i Ekerö. Jag vet inte, man kanske måste uppmärksamma det lite mer. Folk får reda på mycket saker om andra. Man måste nog prata om det, tror jag. Jag vill typ att lärarna och de omkring en, den ungdomen, ska ta tag i det och verkligen få den på rätt spår igen. Elever i årskurs 9 på Tappströmskolan tycker att skolor och kommunen borde göra mer för att minska drogproblemet. Jag hör av kompisar som umgås med äldre kompisar och att ja, det är ändå ganska mycket. Många som dör av det och det är bara jättedumt i huvudet om man gör det. Jag märker inte av det så jättemycket, men det är några av mina kompisar som säger att de märker av det. Att det går ut någon liksom, lite vuxna och så och kollar liksom, i liksom kommunen så där. Kolla så att det inte händer liksom saker. Varför tror du att det är så många som tar just drogen Spice? Jag vet inte. Alltså, det kanske har blivit någon just popularitetsgrej. Liksom, att Spice är nya coola. Liksom. Det är som en trend, fast med droger. Jag vill typ att lärarna och de omkring en, den ungdomen, ska ta tag i det och verkligen få den på rätt spår igen. Inte kanske fundera på det, men liksom, det är ändå liksom, det snackas om det.